svengelska. Svengelska. Vadå svengelska? Att vi inte... Ni fattar. Nej, gör inte. Ja, men kom, då kör vi. Vad ska du? Ja, men vi kan köra. Ja, och då ska vi köra sedan för Tone Challenge och salt där då. Okej, vad ska vi ha där? Päronsmak. Päronsmak. De här två. Citron. De två citron. De här. Äpple eller? Nej. Nej. Hallon, yoghurt typ. Nej, de här tar vi rosa. Hallon på. Hallon, de här rosa kanske inte syns. Och sen typ pulver, sådana lakrits. Salt, lakrits typ. Ja. Men då börjar vi att jag kör. Ja, det gör du. Så du kan börja ta... Ja, så har vi denna. Tack för 130 submar. 300 kommer vi köpa en vloggkamera. Och imorgon åker vi till Tyskland. Kommer spela in vlogg där. Det var alltså den. Ja, jag visade den. Gå lite bak. Gå lite bakåt. Så man ser. Vilken tror du att det är? Var den god? Förutom det är rosa. Det är rätt. Du får äta upp den. Så vi återkommer när Alexander har ätit upp den. Kör vi nästa. Och, Man ser mig väl, eller? Ja, det gör man. Bra. De. Så. Bra. Nu ser jag att jag ser öppna. Var sur? Jag sitter runt här. Ja, det är rätt. Inte så sura. Det var rätt som typ som vanligt. Ja, det var, va? Mor, vad sa du? Vad sa du? Det var med typ som Warheads i början. Ja, men det du kör... Det blir 2 sekunder. Du kör vi, men Warheads är inte starka. Ja, men då kör vi nästa. Då kör vi Alexanders nästa. Så kör vi denna. Nej. Hallå. Och jag har rätt grej. Va? Jag har rätt grej. Ja. Salta. Då fick jag rätt. Lakrits? Ja. Nej, det finns en kvar. Jag fick alla rätt då. Nej, det sista var ju rätt. Ja. Det hade bara en kvar då. Ja, men du kanske skulle vara fel. Du kanske inte visste vilka som var kvar. Nej. Men då kör vi min. Så, nu ska jag börja ta en. Ja, nu ska vi köra min första omgång. Sätter jag på mina. Nu tänkte jag välja den här då. Så, nu tar vi den. Något av sig då. Nej. Vem rörde? Fel. Då har jag redan jag vunnit, men vi kör vidare nästa. Så då tar jag den här då. Då tänkte jag ta den här. Och det var den gröna som det var innan. Och han hade fel. Jag kan vinna. Jag kör. Du såg det? Nej. Det här var lite sura. Jag vet, det är nog citron. Ja, rätt. Jag visste det för att det var så sur. Ja, nästa. Men jag ändrar mig till den. Alltså kom igen nu, du får ju få upp den. Jag kollar in i green screen. Här. Det är lätt. Jag kommer ha ett fel. Salta, please. Ja. Och sen, han hade den här han klarat. Ja, det hade jag. Det var ju bara den sista. Så, då vann jag den här challengen. Yay! Den här mammjuk.
Alexander sa att de här var sura, de var, då var de inte alls. Inte den. Citron var sur. Lite. Ja, men tack för att du kollade. Hallå! Prenumerera gärna och gör allt som ni vet. Hallå! Skriva vad vi ska göra i nästa challenge, så hallå! Vi ska åka till Berlin imorgon och vi kommer filma och... Vlogga.